Ja. Nu är vi på väg här till festivalen. Vi ska dra dit, vi är lite fan trötta alltså. Men jag känner, ja, jag vet inte, det är så sjukt varmt idag. Alltså jag är skittörstig. Vad är det som håller på? Har ni ingen energi? Nej. Ingenting som gör att ni kan förmedla? Nej. Här, nu ska ni få vatten utav mig. Tack. Så att det blir någonting av det här. Ja, men du kasar inte bort mig för att jag reflekterar över en annan sak. Över ljud? Vi måste ju ha bild också. Ja, det är bra. Av perfekt. Karaktär. Säg någonting bra nu. Okej. Jag som är Katja. Det gick inte detta heller. Nu drar vi på festival.